Mina damer och herrar, låt mig presentera poddshowen. Let's go! Yay! Härligt panelen, ni är taggade idag? Yes, okay, det där får inte komma med. Jo, det där kommer med då, Rebecka. Det där blir det bästa intro ever. Oh, nej. Nu har vi upp en milstolpe här. Ja! Avsnitt 20! Woohoo! Härligt. Applåder! Applåder till oss själva. Ja. Är det bra med er? Det är bra. Ja. Semester. Ja. Sommar. Ja. Sol. Sommar. Vind. Sommar och vatten. Och ja. Ja. Jag hoppas att ni har tagit vara på Ronja tipsar om semestertips. Ja, om ni inte har gjort det. Det var ju 2 avsnitt sen nu då. Yes. Typ. Riktigt bra. Där man då har lite tips för semestern. Så. Jag ska nog gå tillbaka och lyssna på det avsnittet, för jag går på semester nu. Ah, grattis. Tack. Ja. Ronja, du hade ju varit på en konsert här för någon vecka sedan. Ja, jag var på Chris Clifford. Idol-tvåan. Exakt. Vann han inte? Han vann väl? Han vann väl? Nej. Jo, han sa gjorde det han på konsert. Ja, okej. Okej, då vann han nog kanske. Jag tror han kom tvåa. Jo, men jag tror han vann. Ja, men han säger det säkert. Måste jag. Ja, men då vann han. Annars hade det varit jättepinligt. Han ljuger! Han ljuger! Jag trodde verkligen att han kom tvåa. Rebecka hade verkligen gått upp där och sagt, ursäkta, ursäkta, du är kom tvåa. Mitt konsert. Stel tjej. Och jag blev lite osäker nu. Jag bara, visst var det som han sa? Jag bara, jo, men... Ja, jag tar tillbaka mitt åsikt. Hade man nämnt någonting om det ens, om man kom tvåa? Nej. Jag kom tvåa i Idol. Nej, det hade man nog inte. Då hade man försökt tvätta bort Idol-stämpeln istället. Ja. Sa han något om sin USA-grej där? Han sökte ju, vilket program var det? Talent. Americans Got Talent. Exakt. Ja. Han kom ju med där. Jo, han pratade så här mellan varje låt liksom, och berättade en story liksom, inför. Så det var väldigt trevligt. Ja. Så, men fick man lite background information så att säga. Mm. Var det utomhuskonsert? Nej, det var inomhus. Det var en liten så här, teater typ. Som, och så var det akustiskt. Och så var det, men det var väldigt bra liksom. Hade han ett akustik. Band? Många frågor här. Frågor inget band, utan han satt där med sin gura och spelade. Och mysigt. Hade han flanellskjorta? Han klev in på scenen och sa så här, ni försökte mig att jag ser ut, jag har inga barn, men jag är klädd som en småbarnspappa idag. Då hade han liksom tagit på sig det tunnaste han kunde hitta, för det var så varmt. Och då var det en randig sån här typ, inte flanellskjorta, men en tunn strandskjorta och ett par liksom chinos. Så mäktigt. Nu kan ni se honom framför er. Ja, verkligen. Absolut. Ja, men han sjöng klockrent, så det var riktigt bra. Jag vill ju fråga dig om han spelar på sin Gibson-gitarr, men det lade nog inte du märke till. Nej, det gjorde jag inte, men han hade 2. Ja, men då var det nog med i alla fall. Så han bytte där lite mellan. Ja, grymt ju. Alltså hans audition där, klassiken. Ja, när han Imagine. Ja, när han blåser iväg juryn liksom. Han berättade hela storyn bakom den. Nej, han körde inte den på audition, men det var väl slutaudition som han körde den. Ja, men exakt, slutaudition. Ska vi hoppa in i dagens avsnitt 20 då? Yes. Då så, mina vänner, ska ni i första punkten få tycka någonting om, eller vi ska ta reda på faktiskt, hur PK vi är här i gänget här. Nu blir vi nervösa. Ja, verkligen. Veckans klämma, den kommer handla om semestertider och familj, att man har väldigt mycket tid tillsammans och att det kan spilla över till faktiskt att bli lite för mycket. Exakt. En klämma vi har fått. Det ska vi titta på. Sen att tänka på, Erik. Ja, då ska vi prata om att vila rätt i sommar. Ja, men fantastiskt. Kan det bli bättre? Jag tror inte det. Nu kör vi! All right, vänner. PK hit och PK dit i vårt kära land, va? Yes. Vad tänker ni på när jag bara säger PK? Ja, att vi bor i PK-landet. Ja. Smal åsiktskorridor. Jajamän. Lagom. Lagom, landet lagom. Som är väldigt extremt egentligen. Ja, precis. Ja, men PK då, politisk korrekthet, handlar om att undgå uttryck som kan uppfattas som negativt. Eller på något sätt då särskilja människor utifrån kön eller etnicitet eller liknande då. PK
innebär ett instämmande i åsikter hos det för tillfället ledande kulturskiktet i frågor som rör politik och samhälle. Mm. Så det är så man beskriver det lite grann då. Och det känner vi ju igen, tycker jag. Så jag kommer säga några påståenden här nu för att ta reda på panelen här då. Är ni PK eller är ni inte det? Vi börjar lite lätt. Och så säger jag så här då. Nu vart man ännu mer nervös. Börja lite lätt. Feminismen har gått alldeles för långt. Det är ju inte PK att tycka så. Nej, det är inte PK att tycka så. Så därför, jag säger åsikter nu som... Eller jag säger en ja, line du här. Säger det, okej. Okay, som, okay. Som inte är på PK. Och då ska ni då... kommer att hålla med. Exakt. Mm. Okej, men jag kan hoppa in. Alltså, ja. Så här, det beror ju helt på hur man definierar feminism, skulle jag säga. Jag kan i vissa avseenden liksom hålla med om uttrycket att så här, jo, det kanske har gått för långt. Mm. Men det är ju för att, alltså, inte vet jag, när det har blivit åt det extrema hållet eller när det handlar om att liksom, då ska man stänga ut liksom alla män, eller vad man ska säga, att det blir som ett manshat istället, då kan jag tycka att det har gått för långt. Mm. Däremot så tror jag att det behövs ganska mycket feminism i samhället, den rätta formen av feminism, eller jämställdhet är det ju egentligen handlar om. Just det. Att det ska vara en likhet mellan könen och lika löner och liksom inte att, liksom, att man ska behandla alla samma, men att det ska finnas en jämställdhet, att det man inte ska bli negativt behandlad för att man har det ena eller andra könet. Ja. Så det kan jag hålla med om. Mm. Jag tycker vad Rebecca sa. Jag håller med min fru. Nej då. Men jag tycker också verkligen att som Rebecca sa, att när det har blivit så extremt att inte män och kvinnor kan vara på samma plats, då har det gått för långt. Just det. Jag tror ju ändå att vi är tänkta att vara tillsammans och teama. Mm. Jag tror vi är tänkta att vara på samma nivå, alltså ingen som är högre eller lägre, och det borde också synas på löner och så vidare. Lyfta varandra. Ja, precis. Vi är tänkta att vara ett lag, helt enkelt, tror jag. Och det borde verkligen märkas i samhället mer än vad det gör idag, tror jag. Okej, men nu ska vi vara ärliga här då. Ja, men jag tänker att det har ju gått för långt när man pratar om att det inte finns kön. Mm. Och att det inte är en skillnad biologiskt på män och kvinnor. Mm. Då har det ju verkligen gått för långt. Ja. För det finns ju skillnad. Och jag tycker också att så här, vi behöver kunna samma förutsättningar och möjligheter. Alltså det ska vara jämlikt. Men man kan ju se forskning också att i ett desto mer jämställt ett land är, desto mer olika kommer män och kvinnor välja, för att man har förutsättningar till att välja det man i sin fallenhet vill hålla på med. Sen kan du bli du kan jobba som ingenjör eller alltså så här, det är jättemånga kvinnor som gör det idag, och det är ju jättebra, för det ska man ju verkligen kunna göra. Och man ska som man verkligen kunna jobba som förskollärare. Sen kanske man tycker jag att man måste höja statusen på de yrkena som är kvinnliga liksom. Här behöver man höja löner, här behöver man höja statusen. Och då får man ju jobba med politik som kan forma det på något sätt. Så där kan jag väl tycka att det gått för långt när man liksom ska bestämma utfallet. För jag menar, då går du in på människors frihet att kunna välja själv vad man vill hålla på med. Och där tycker jag att det har gått för långt. Men det är där feminismen ofta är idag. Att man ska kvotera och att man ska bestämma utfallet. Mic drop. Men då kan man ju också fråga, för då finns det, måste man ju ändå, det här är ju en känslig fråga, alltså överlag eller sån här, men det är väl det vi pratar om idag. Exakt. Den lätta frågan, det var en känslig en. Exakt. Men att det är ju många som kallar sig feminister som säger att men det där är inte feminism. Alltså när det går för långt, så att det handlar ju hela tiden om definitionen av feminism också. Ja, men absolut, jag kan säga att jag är feminist. Ja. Men det har gått för långt när det handlar om det jag pratade om. Ja, precis. Intressant hörni, tack för det utlägg. Vi går vidare till nästa punkt då, som ni ska få säga någonting om då. Klimatkompenserat te, klimatkompenserade kläder och så vidare och så vidare. Klimatkompenserat är dravel. Får man säga ja på den? Jag vill typ säga ja, men jag tycker inte att det är dravel. Men jag tycker att det har gått för långt i vårt land.
Ja, men jag tycker att det har gått för långt när man behöver säga att någonting är klimatkompenserat. Mm. Alltså det är som att det ska vara en så här skrytpunkt. Kan det inte bara vara så att nu mera måste alla jobba med klimatfrågor? Eller så här, man behöver ha tänk. Mm. Klimattänk, miljötänk, alltså så här, det är... Jag hellre det till något slags lagkrav istället för att det hela tiden ska vara någon slags säljslogan att vi är klimatkompenserade. Just det. Fast här håller jag inte riktigt med. Okej, okay. Men bra politiskt, så jag kan ändra åsikt. Nej, men jag tänker så här, ska marknaden få hantera den här övergången själv så behöver ju företagen någonstans tjäna pengar eller typ intresse på att faktiskt liksom klimatkompensera. Ja. Så att, alltså så här, använder de det liksom marknadssyfte till att så här, då gör de ju någonting gott samtidigt som de kan tjäna på det. Alltså jag tänker så här, om det bara skulle vara lag, absolut, men då blir det ju som att så här, då kanske man snarare straffar de som man inte gör det. Alltså nu blir det ju så här att de som gör det tjänar på det för att i marknadssyfte. Mm. Man kanske, jag då, som om jag ska köpa aktier så kanske jag kollar på vilka som jobbar mer miljömedvetet. Mm. Och då kan jag se det och då väljer jag att investera i dem istället för de som inte gör det. Mm. Och då styr ju själva marknaden snarare än att staten ska gå in med liksom och styra helt totalt med liksom straff och piska. Liksom. Just det. Så då kan man hellre använda sig av morot. Alltså fattar ni vad jag menar? Ja, jag fattar absolut. Ja, men jag tror också att, vad ska man säga, det politiska också behöver hänga med på ett annat sätt i det där. På något sätt. Alltså jag håller med om... Ja, jag tror de gör egentligen det faktiskt. Jag tror att det finns lagar och krav. Så här, ja, men absolut. Men jag tänker sen, liksom andra delen i det här blir ju sen skatter på plastpåsar och liksom sådana bitar. Och där tycker jag att det har gått alldeles för långt. Då går man och köper en annan typ av plastpåse på en sån här, Eller så tittar man på ett annat land som så här, ja men okej, så här, Sverige föregår ju med gott exempel och det tycker jag att vi ska fortsätta göra. Men det borde ju liksom påverka resten av världen lite mer, kan man ju tycka. Men det är ju så roligt när man märkte, liksom regeringen märkte att nej, men vi fick inte in så mycket pengar som vi beräknade på att sälja så mycket plastpåsar. Då skulle man ju ha varit glad. Alltså, yes, vi klarade det. Men istället var det så här, oj, vi fick inte in tillräckligt med pengar som vi hade räknat på. Synd. Allvarligt. Man bara, nej. Där, då har du ju liksom det tappat syftet. Ja. Liksom. Ja. Men en grej med det här klimatkompenserat som jag personligen kan känna liksom, det är att jag blir lite irriterad. Det som du säger, Ronja, som egentligen är en poäng också då. Men jag blir lite irriterad att man gör affär av det. Alltså man vill bara tjäna pengar på att kalla saker för klimatkompenserat. Mm. Och då stör jag mig lite på det istället. Just det. Så blir man anti så vill man köpa det andra märket. Ja, men, alltså, men jag tänker hellre att man kan... Jag tror att vi kommer gå mer och mer och köpa det lokala. Mm. Alltså så här, är det en lokal designer här i Sundsvall som skulle börja skapa kläder? Ja. Jag skulle lätt gå och kunna köpa någonting av den personen. Mm. För det känns mer... Klimatsmart. Ja, exakt. Ja. Mm. Jag såg en dokumentär som har förstört allt med svanenmärkning och allt sånt där. Usch då. När jag fick en inblick i att allting som är miljömärkt är inte särskilt miljövänligt. Nej. Så att jag vet faktiskt inte ens vad jag ska lita på nu. För de här miljömärkningarna ägs ofta av företagen som trycker de där stämplarna på sina produkter. Ja. Så jag vet inte vad jag ska tycka längre. Nej. PK-samhället här. Okej, vi tar en till då. Ni har varit in och touchat på det här faktiskt. Ja. Så ja, vi kanske har ett svar. Men det här är lite känsligt, jag vet det. Men vi kör det. Det är PK-snack här. Jag säger inte hen. En man är en man och en kvinna är en kvinna. Ja! Nej. Ja. Men jo, så är det. Ja, alltså jag tycker skulle det. Inte säga, jag tycker att det känns onaturligt att säga hen. Sen kan jag, alltså jag märker det, typ, när jag har suttit och skrivit kandidatuppsats nu så har jag märkt att det är fortfarande inte helt godkänt att skriva hen i akademiska texter. Det anses inte vara tillräckligt akademiskt ord än. Men i vissa avseenden när man ska skriva honom eller henne så är det ju enklare att använda ett ord. Alltså det. Som i USA, eller i engelskan så kan man säga them. Alltså det blir, och de, eller alltså så här, eller det kanske man inte kan göra, him or her. Ja, jag vet inte, men i alla fall, i sånt, då kan jag ändå se syftet med det. Men att kalla alla för hen, det, nej, där säger jag nej.
Jag är inne på det som Ronja svarade på tidigare, att vi är biologiska, vi har olika biologiska former. Och det tycker inte jag vi kan ignorera. Just det. Utan det tycker jag att vi borde uppmärksamma och ta reda på. Och sen finns det ju individer som kanske mår dåligt av det. Ja. Men jag tycker inte att vi kan forma om hela samhället på grund av just det. Vissa individer. Utan det finns ju också forskning som visar på att barn till exempel då behöver ha ramar och regler runt sig och kunna vara trygg i en miljö. Vi människor behöver också ha en plats där vi bara kan vara trygg. Ja. Och det tror jag inte att vi får när vi får så breda val redan som ung. Just det. Liksom. Men jag säger han eller hon. Ja. Verkligen. Men om någon skulle säga så här, men jag vill att du kallar mig hen eller någon, då måste jag ju respektera den personens liksom vilja i det. Men jag använder inte ordet hen. Men jag stör mig inte på att folk gör det heller. Så, men jag tycker väl att jag skriver honom, henne. Mm. Alltså så här, det är mitt val. Liksom, och det tycker jag låter bra. Mm. Och det måste man ju också respektera, tänker jag. Ja. Vice versa här. Att är man inte kanske helt PK så har man ju någon annan liten uppfattning och då behöver vi den respektera också, tänker jag. Mm. Ja, men du då, Marcus? Ja, men jag använder inte heller hen. Det gör jag inte. För att jag tycker själv inte att jag utgår från mig själv och jag tycker själv inte att det känns naturligt på något, på något sätt då, utan honom eller henne. Mm. Sen vet jag ju att det finns ju en problematik eller en svårighet, en utmaning i det här att vissa liksom i den här könsdysforin som man pratar om idag, att det är liksom, och det, jag har inte kunskap om det och jag är inte insatt, jag känner ingen som lever i det och sådär, så ibland har man svårt att relatera, så man behöver ju vara såklart ödmjuk inför det också, men jag tror på en man och en kvinna liksom i grund och botten, att det är det vi har liksom. Ja, exakt. Ja. Yes, ja, men det här var lite PK-snack och det är känsligt, vi vet det, men ja, det måste upp på bordet ibland. Ja. Och tycker du inte som oss är det helt okej? Ja, hör gärna av dig om du har andra åsikter. Värsta diskussionen här. Ja, exakt. Kommentarsflödet. Då är vi återigen framme vid veckans klämma. Jajamän, Conny är med oss. Snyggt. Han heter så, han som säger. Tack, Conny. Jajamän, hörni, det är ju semestertider. Vissa har haft, vissa har och vissa kommer säkert ska ha. Ska gå på semester. Yay. Men det är i alla fall semestertider. Och semester är ju fantastiskt i grund och botten för alla, skulle jag vilja säga. Men det finns ju det här dilemmat som jag själv kan relatera till och jag tror många också kan göra det. Säg inte för mycket nu, Marcus. Nej, men det här är en öppen diskussion hemma hos oss. Nej då. Ja. Men vi har fått in en klämma här som handlar om då för mycket tid tillsammans under semestern. Och då är man inne på det här som familj då, framförallt. Vi är en familj och vi tycker om att spendera tid tillsammans och göra olika saker. Men under semestrar så tenderar att bli lite för mycket av det goda. Alla är på varandra hela tiden. Barnen kivas och retas. Irritation kan lätt uppstå efter ett antal veckor under samma tak. Tycker ni så här? Känner ni igen det? Och hur tänker ni runt det? Det är veckans klämma. Jag själv som sagt kan kort och gott bara känna att jag kan relatera. Det kan bli mycket av det goda. Och men samtidigt så finns det ju tankar och lösningar, tänker jag, för det. Men vad säger ni? Jag kan hoppa på det direkt för att skona min man, tänkte säga, rädda min man. För det är oftast han som känner så här. Ja, just det. Men jag kan hålla med. Sen handlar det ju någonstans också, tror jag, om hur lång tid man har tillsammans och vad man gör under den tiden tillsammans. Just det. Jag och Erik har de senaste åren haft ganska korta semestrar ihop, vilket har gjort att... Tycker du?
Ja, men alltså, det har ju gått hyfsat liksom bra, ja, att vi inte har gått varandra på nerverna för att vi har varit uppe i varandra hela tiden. Mm. Men å andra sidan, så i och med att vi har haft så korta semester, så har vi kanske haft andra behov, och främst då min kära man som har ett behov av att umgås med typ hela världen ungefär. Ja, men då skulle han ju gärna göra det också på en del av sin vecka som han, ja, om man bara har en vecka semester. Ja, just det. Så att det är ju lite, handlar ju om att någonstans ge och ta, tror jag, men också att hitta lösningar och vägar som fungerar för er som familj. Ja. Mm. Måste man vara uppe i varandra och vara med varandra konstant bara för att man har semester samtidigt? Mm. Eller kan man liksom vara på varsina håll? Ja, men exakt. Mm. Barnen kan umgås med sina vänner, olika vänner, alltså för att avlasta. Någon kanske kan åka hem till mormor och vara där i några dagar. Alltså, ja. Mm. Det gjorde jag när jag var liten. Bodde, ja, hemma hos mormor och hennes man, ja, min bonusmorfar, i deras sommarstuga i typ 2 veckor. Ja. Slapp brorsan ett tag. Ja, men typ, alltså. Ja, men exakt. Mm. Ja. Ja, men får jag ta vid, ja, kanske? Absolut. Jag tycker att, ja, som ni har hört då, så är ju vi, jag och Rebecka, jag och Rebecka är vi lite olika. Nej, men vi har haft kortare semestrar, och då vill jag faktiskt, jag, även om jag vill umgås med hela världen, vill verkligen få spendera tid med min fru när det blir så korta semestrar. Även om kanske hälsa på lite här, eller alltså en halv dag eller någonting någon gång, kanske kan vara trevligt. Men mitt tips är väl konkret att prata om, vad är semester för dig? Just det. Och det här tänker jag att vi kommer prata vidare om i nästa del, ja, också. Men vad är semester för dig? För mig är ju semester en helt annan grej än vad det är för Rebecka. Och på något sätt så behöver man ju kunna mötas så att båda får semester. Ja, tänker jag. Och ja, det kan ju se ut på olika sätt. Jag skulle gärna umgås med hela världen en hel semester, och Rebecka skulle gärna ligga på en strand, ja, hela semestern. Med några väl utvalda personer typ. Ja, ja, och en god bok. Ja. Ja. Och det kan jag också njuta av ett par dagar. Men en hel semester, nej. Om man då säger att en hel semester är typ 4 veckor eller 3 veckor, så det precis brukar vara. Just det. Precis. Mm. Mm. Vad säger våran singelmingel här borta? Semesterfirande. Ja, precis, semesterfirande. Nej, men jag bor ju själv och jag har liksom ingen egen familj på det sättet. Så att jag kan ju verkligen, jag har ju inte riktigt det här problemet, helt enkelt. Men jag tänker väl att... Kan du relatera till, om du tittar tillbaka till din familj då, med dina syskon och sådär, eller syster? Nej, men alltså jag kan ju väl så här säga att när jag åker ut i stugan liksom, ja, som är min familj, ja, jag blir som ett barn igen. Alltså jag är ju barnet i familjen, eftersom, ja, jag själv inte har barn. Så är det ju i så fall kanske mig man stör sig på till slut. Nej, då. Nej, men jag kan väl känna då att är jag i stugan 3 dagar och det är folk överallt, det kommer gäster hit och dit och folk sover över och sådär, då kan jag känna där 3:e, 4:e dagen att såhär, oj, nu är jag trött liksom. Så att då åker jag hem till min lägenhet och sover där 2 nätter, sen kanske jag orkar åka ut i stugan igen liksom. Så att det kan jag väl känna att såhär, man är ju inte van, eller jag som bor själv är inte van att vara uppe i människor dygnet runt. Men jag tycker väl att jag har hittat en bra liksom flow, att jag hittar på saker och så liksom åker jag hem och sover sen. Och kan ha en förmiddag för mig själv liksom, så. För jag är ju väldigt aktiv och gör saker under min semester med människor. Så. Just det. Men ja, vad har jag för tips då? Men jag tyckte att Eriks tips var bra där. Prata om förväntningar. Vad förväntar jag mig av den här semestern? Och vad vill jag göra? Vad är vila för mig? Vad behöver jag för att få inspiration, kreativitet och återhämtning? Mm. Och liksom våga fråga vänner också. Så här, jag tänker, har du barn? Men fråga, kan inte Kajsa kommer och leka hos Kalle idag, eller imorgon, så att man liksom tur, alltså så här, man behöver inte alltid bjuda hem alla barn till sig själv, för det tror jag att folk gör, att så här, man vågar, eller det beror verkligen på vem du är, men att man så här också vågar liksom, sen kan ju du bjuda hem Kalle då, så kan de leka hemma hos er. Men att man liksom, för man behöver inte göra allt tillsammans hela tiden, det tycker jag är... Känns som att det skulle bli väldigt krävande. För då kan det bli väldigt så här, nu, alltså när jag umgås med folk blir ju istället kvalitetstid.
För annars skulle det inte bli kvalitetstid om jag hela tiden var runt alla personer. Mm. Precis. Men får jag chans att vara själv och reflektera och vila så kan jag sen möta dem. Mm. Och så tänker jag att det funkar i en familj också. För annars är det ju på jobbet och får inspiration eller får liksom... Just det. Ja. Jag tänker att det behöver finnas en bra mix av kvalitet och kvantitet. Just det. Mm. Att en semester kan lätt bli en kvantitet med familjen. Att det bara, man gör bara saker. Mm. För att typ sysselsätta sig. För att sysselsätta sig, för att sysselsätta barnen, för att finnas där för sin fru eller för sin man. Liksom, man gör bara saker bara för att vara där. Mm. Men jag skulle vilja tipsa om att bara göra kvalitativa saker med, har du barn, gör saker med dem som ni verkligen vill göra och kan göra tillsammans. Och skicka iväg barnen till mormor och morfar eller till kompisar och sova över så att du får kvalitetstid med din man eller hustru också. Så att det inte bara blir så, liksom bara det här tugget att okej, nu har vi semester och så ska vi bara åka och hänga och göra och göra och göra. Ja, men planera lite kanske. Ja, ja men helt sant. Och något som vi försöker vara, vi är väl lite sådana personer också, men just rutiner är ju när vardagen lunkar på, liksom när allt är ja, som det är när man jobbar så, då är rutiner ganska viktiga, eller de är väldigt viktiga för barnen också. Liksom. Och det blir lätt, har jag insett, att under semester då kanske man bara, hela semestern blir ett enda stor dimma liksom. Man har ingen rutin för någonting och så här, utan, men att försöka hålla ändå vissa rutiner kvar vid liv så att säga underlättar semestern också, tycker jag. Så det kan vara ett tips liksom att allt ifrån, inte vet jag, mattider till att man kanske, ja men sånt också. Sen klart, alltså det behöver inte bli slaviskt, men att det ändå finns inom en viss... Ja, men exakt. Ja, men om man, för det kan jag ändå minnas liksom att så här, men om man som barn alltså får full frihet i att gå och lägga sig själv när man vill hela sommarlovet typ, då blir man ju kaos, man blir irriterad, man blir, alltså man går sina syskon eller sin familj på nerverna. Ja. Även om det är kul och det är gött att få ha friheten, så är det ju, det skapar ju kanske lite mer problem för resten av familjen när man vill inse. Och det där kan man ta med sig när man är ute och reser också, till viss del i alla fall. Alltså att hålla på vissa rutiner. Mm. Och det tycker jag underlättar väldigt mycket. Dels blir barnen blir trygga, de vet vad som gäller. Liksom, det blir en skön känsla i det där. Liksom. Mm. Och så kan det väl vara så här, då vill man ha den där friheten som ändå sommarlovet bjuder in till. Ja. Då kan man väl säga då, men en gång i veckan typ, eller alltså så här, lite spontant. Ja, men såhär, ikväll spelar ingen roll. Eller så här. Nej, men precis. Ja, ja absolut. För det är ändå sommarlov liksom. Mm. Men sen tänkte jag också på att den här kvaliteten som du är inne på, Erik, att för mig handlar det om att få en egen stund också. Alltså helt egen stund. Att ta den där joggingturen med musiken som verkligen ger mig boosten liksom. Mm. På en halvtimme eller vad det blir liksom. Det är väldigt kvalitet liksom. Och det gör att man ändå får ladda batterierna lite grann och koppla bort kanske det här. Ja, semester infernot. Ja, men det ska jag kunna tänka mig. Nu är det så svårt för mig. Jag ska inte sitta här och säga, jag har ju ingen familj. Så, men jag tror att det är viktigt att så här, men är du en människa som tränar, ja men behåll träningen verkligen under semestern. Ja. För jag tror att då får du också ladda. Ja, verkligen. Och kan komma tillbaka till liksom familjen med energi. För att får du inte träna, då tror jag att du bara inte, då kan du inte bidra på samma sätt. Ner sig. Ja, då går du ner dig och så blir du irriterad på att så här, familjen bara sitter här eller typ bara, alltså så, ja men gå ut och spring då och så, sen kan du känna att nej men hör jag verkligen rört på mig och fått så här inspiration eller ett lugn eller så tappa inte det. Ja men verkligen. Det var lite tankar runt veckans klämma den här gången, alltså semestern är fantastisk men släpp den inte bara helt fri för då kanske det blir kaos. Då hoppar vi in i den tredje och sista akten. Den heter Att tänka på. Ja, försökte jag vara lite Conny här. lite Conny. Ja, lite Conny här. Att tänka på, Erik, den här gången. Yes, jag tänkte prata om och dela med mig av tankar kring att vila rätt i sommar. Eller på semestern. Ja. Och det här kommer nog egentligen mest av egna reflektioner och så. Mm. Men jag har kommit på mig själv
att om jag får ha semester helt på mitt sätt, ja, då skulle jag nog inte vara så utvilad efter sommaren. Bra insikt faktiskt. Ja, för det skulle hända vänta, saker. Jag ska spela in det här. Det blir inspelat för Marcus. Ja, ja, exakt. Det är inspelat där. Det blir podd så du kan visa hela världen vad jag precis säger. Bra. Nej, men om jag bara skulle göra precis vad jag ville hela sommaren, då skulle jag vara ganska trött. Just det. Och otroligt trött. Mm. Och det kan väl komma till viss del utav att jag är väldigt impulsiv och extrovert. Så det skulle hända saker hela tiden, helt enkelt. Just jag skulle inte ha så mycket rutiner som du pratade om tidigare. Mm. Så jag vill prata om egentligen, hitta liksom ditt sätt att vila. Mitt sätt att vila, det är ju att vara med vänner, vara med runt folk. Mm. Men utmana dig själv att göra det motsatta. Ja, det tror jag är mitt, mitt lilla, det jag vill trycka på lite. Spännande tanke faktiskt. Att, att jag mår ju väldigt bra och jag blir fylld med energi. Men jag också behöver ta tid att bara sakta ner. Mm. Och låta mitt huvud processa och liksom landa också. Det behöver jag också, även om jag trivs bäst. Och egentligen kanske blir en flykt ibland också. Ja. Att jag bara gör saker hela tiden för att inte kunna varva ner och landa i och tänka på vem är jag? Mm. Vad gör jag? Mm. Och så vidare. Så jag vill egentligen uppmuntra dig. Är du extrovert som mig? Och det här är, vet du inte om du är extrovert eller introvert, så finns det ett jättebra test med Myers-Briggs. Det finns ju flera också. Ja. Jättebra personlighetstest som man kan göra. Googla på personlighetstest introvert, extrovert eller något sånt där. Så kommer du hitta massa bra test som kan hjälpa dig att få reda på det. För det tror jag är en väldigt bra utgångspunkt i hur du får energi. Just det. Och sen vill jag utmana dig att också prova det motsatta. Mm. Alltså, du bör göra majoriteten det du är. Ja. För det är ju ändå din personlighet, det ligger i dig på något sätt. Att det är där du trivs och njuter. Mm. Men vi behöver också göra det motsatta. Just det. Är du en extrovert så behöver du gå in i dig själv ibland. Och är du en introvert så behöver du komma ut ur dig själv ibland. Och vara med andra människor. Så det är nog mitt tips för dagen. Ja, men vila genom att utmana dig själv i det, helt enkelt. Mm. Jag gillar tanken. Mm. Absolut. Mm. Jag tänker alltså så här, det är ju väldigt lätt att alltså, blir det för mycket av det ena eller andra så blir man ju lätt trött av det, och det är ju det du är inne på, Erik, så jag tycker att det här är jätteviktigt att tänka på. För jag menar, oavsett vem man är som person så får man ju ändå energi av båda sakerna. Mm. Man får ju energi av att vila och man får ju energi av att umgås med andra människor. Även om det kanske i större utsträckning dränerar energi av att vara med andra människor, om man liksom, den här bubbelenergin kanske dräneras om man är väldigt extrovert. Och den här bubbelenergi kanske dräneras om man är väldigt introvert och måste gå ut och umgås med människor. Men jag tror att det är viktigt att göra båda sakerna. Mm. Och jag kan skicka med en bonusfråga tänkte jag säga. En bonusgrej. Tvinga inte dem i din familj att göra det som du behöver. Just det. Utan se till varandras olikheter i det här och låt dem berika familjen istället. Mm. Så att om du är introvert, tvinga inte din partner eller din familj att hela tiden vara introvert med dig. Eller tvärtom. Mm. Bra. Jättebra. Mm. Det var min bonus. Ja. Ronja, har du någon kommentar? Nej, men jag tycker att det är väldigt bra sammanfattat. Ja. Jag är nog mitt emellan, så att jag är så här, jag är ju extrovert. Jag har ju försökt säga till folk att jag är introvert. Ingen tror mig. Och jag har väl insett att jag inte är det. Men jag landar ju som en introvert. Mm. Så att jag behöver ju vara själv för att få energi. Mm. Och det tycker jag att jag börjar faktiskt bli bättre och bättre på, alltså rent i min vardag. Och även under semestern, att så här, vet jag att jag har det här roliga inplanerat på fredag och lördag, ja, men då måste jag torsdag vara lugn. Mm. För att annars kommer jag inte få ha liksom så kul som jag vet att jag vill ha fredag och lördag. För att jag tycker ju att det är så roligt att vara bland folk, men för att jag ska tycka att det är så väldigt roligt så kan jag inte komma dit och vara trött. Det är bra. Ja, men riktigt bra. Det här är viktigt att tänka på faktiskt. Att hitta ditt sätt att vila. Utmana dig själv lite grann. Men ändå håll dig till att du vilar också. Ja, men precis. Men och som, alltså, du kommer vila på det andra sättet också. Ja, alltså ja. Båda sätten är att vila. Och vi behöver båda två. Men ibland så är det som att, eller jag i alla fall har väldigt lätt att köra helt mitt race.
Och bara göra saker, kliva upp på morgonen, ut och göra saker, komma hem sent på kvällen, sova och så nästa dag blir likadan. Just det. Medan jag känner andra som ligger på soffan hela dagen, kanske går ut om det är sol, lägger sig på en strand och ligger och är själv och så vidare och så vidare. Och blir väldigt trött till slut av 5 veckor av liggande. Mm. Liksom. Så att jag tror att det, båda delarna behöver någonstans komma över på andra sidan också. Mm. Bra tankar, det tar vi med oss. Vi skickar med det. Och avsnitt 20, check. Check. Tack för den här omgången, mina kära vänner. Och återigen, vi är tillbaka nästa fredag med ett nytt avsnitt. Ta hand om er. Hej då.